Vi ställer upp presenterar stolt sina huvudpartners Säkra, Obos, Myresjöhus och Smålandsvillan. Martin Dolk heter jag, numera 9 meter spelare i Hammarby Handboll. Ja, Hammarby har väl flera egentligen sociala projekt som vi håller på med, men kanske ett som sticker ut just nu är väl Bajenfonden, där vi försöker få ungdomar att få en aktiv fritid och ja, men stötta dem på olika ekonomiska plan också, så som med träningskläder och kuppavgifter och skor bland annat. Nej, men det kan till exempel vara att man ser ett barn som tränar i foppatofflor och då kan en ledare ta det vidare upp i styrelsen i Bajenfonden och på så sätt stötta den här ungdomen eller barnet med helt enkelt ett par nya skor så att den kan träna ordentligt och få uppleva idrotten så som den ska upplevas helt enkelt. Det är faktiskt väldigt roligt att få vara en ambassadör till det här projektet och flera projekt i den delen. Men det känns som någonstans att det är ett sätt att betala tillbaka för vad idrotten har gett mig. Och om föreningar runt om i hela landet hade kunnat bidra på det här sättet vore det toppen. Och man lyckas hjälpa ett barn i varje stad så vore det bara det jättebra. Nej, men jag tror väl att om man engagerar sig som klubb så här på med sådana här projekt så hoppas jag väl att det bidrar till någonting positivt då i idrottsrörelsen och det kan väl förhoppningsvis då smitta av sig på politiker och att värna för idrotten lite extra. Det är någonstans det vackraste vi har.